Ja, känner, nu är vi här på höstdagen någonstans i ingenstans. Och vi har fått en tolk, Ditte Sandholm här. Så vi ska försöka få dem här att förstå vad vi säger på ett Dittevis. Moi. No haluaisin, että mä kysyn teiltä, kun ei osaa suomea, niin haluaisin, että mä kysyn, että mitä te teette täällä? Miksi te istutte täällä? Tulin kattelen teitä ruottalaisia. De går se på oss svenskar. Pratar du svenska? Nej, de sa att de kommer titta på oss svenskar. Ja, okej. Sitten haluaisin tietää, kuinka nopea sun PV menee. Mun päivä. Niin. Tää on PV. No ihan. Joo. Toi on PV, okei. Joo. Mä en tiedä, no. Kuinka nopea se menee? 67. 67 kilometer i timmen. 1000 miljoner kilometer i timmen. Ja, det är häftigt. Det är skit. Päätä hunti. Men alltså, är vi som sån här tropikaner för er eller sån här, vad heter det, regnskogsaktigt? Så här Ollaanko me ihan niinku jotain niinku... tropiska frukter eller vad vi är för dem. Men om de kommer hit för att kolla på svenskspråkiga, då måste vi väl någon sån här... Ollaanko meillä sellainen iso nähtävyys, kun tänne tulee ruotsikielisiä? Ei kai mitään sen suuremmin. Mä vaan ihmetellä, mitä te teette täällä. Hilluta. Fråga om han snusar. Nuskaat sä? Et näköjään. Han sa att han inte snusar. Nej, men jag frågar han på päivän. Nuskaat sä? Okej, du kan tacka dem så hemskt mycket. Va? Tacka dem så hemskt mycket, jag önskar dem en väldigt trevlig dag och en stor kram från oss ålänningar. Eli ne sanoo, että kiitos paljon heidän puolestaan ja mukavaa päivänjatkoa ja mukavaa päivänjatkoa ja suuri hali näiltä ahvenanmaalaisilta. Det är samma Ja, tal. tack.